Jag vet inte om jag... En del av er känner igen sen förra hösten, det var september. Det sista jag gjorde nästan. Om ni inte hör ordentligt, tycker sången är för dålig, eller menar för svag, så kan ni, så hojta ni till, va? Vi freestylar lite. Det är precis det handlar om, den här grejen. Jag gjorde det som en kul grej, som ett test förra året. Och i och med att, ja, vi vet ju alla att det här året var ju helt fucked up också. Så att, jag tänkte, vi bokade den i mars. Så det var enda jävla helg hela sommaren är fullbokad. Så nu har jag täckt in hela Sveriges altaner, gräsmattor, garage, ja fan, vedeldade bastu och allting. Man ska spela på en flotte ute i Vänern. Det kommer bli ett av de kanske mer unika spelningarna. Hörrni, jävligt kul att se er. Mår ni bra? Ja! Ja, alltså, det går väl att klämma in någon helg nästa sommar också, eller hur? Sådär, innan eller efter Sweden Rock. Alltså, var samsas med alla andra band. Fy fan vilken kö det kommer vara. Gäller att hålla i stålarna så man ska kunna gå och se alla konserter. Jag tror, Hellfest är franska motsvarigheten mot... Du skrattar hur du vet. Vad fan kör de? 8 dagar! Det är 1000 band. Nej, men jag vet inte, alltså det är ju helt sjukt för fan. Jag menar, hur mycket man än älskar hårdrock och festivaler, det finns ju en gräns. Ja. Eller kanske inte gör. Det finns ingen övre gräns. Nej, okej. Det var ju, alltså det är ju Live Nation har räknat ut det. Det är de som har satt igång hela pandemin för att ska trycka på som fan nästa år med biljettpriser och alltihopa. Nej, skämt åsido, hörni, jag ska inte prata bort hela den här lilla stunden. Jävligt kul att vara här. Vi kör istället, va, eller hur? Ja! I'm ready to try.
alltså, man är ju så jävla svensk. Det är ju så här, dessa tider och du vet, och dittan och dattan och oj, men det är lite jävla varmt idag, eller hur? Alltså, fy fan. Jag tänker på, alltså jag kanske måste stämma den här gitarren två gånger idag. Det var ju en klassisk spelning som heter Texas Jam. Det var Aerosmith spelare där. De fick ju avbryta hela tiden för att det gick inte stämma gitarrerna. Eller om det var hur mycket kolon de har dragit, men det förtäller inte riktigt historien. Men det var ju typ så. Gick inte spela för att gitarren inte stämde. All right! Vad är snygg, Ola? Snygg-Ola! Han smsade mig, så bara, jag har ett jävla snygg Ola, precis. Nej, men du har ju också klippt mig, så ligger jag bra till här alltså. Jag tänkte det var dags att klippa av sig barret. Ola frågar också vad som hände med Backyard Babies. Och då sa jag, alltså, du får ringa Dregen. Han är, alltså det är ju så, vi är som två jävla gamla kärringar som skyller på varandra hela tiden. Men jag skyller på han i alla fall. Ja, men jag vet, precis. Här har jag liksom, jag har liksom lite öppet mål här alltså. Han är en idiot Dregen av. Nej, vad ska jag? Men han är jävligt busy, jag är jävligt busy. Vi får se alltså. Det är ju så här med ett rockband alltså. Det måste ju kännas jävligt kul. Även om man inte tjänar några pengar, som vi typ aldrig gjort på det bandet. Men jag har en idé. Här är en deal. Det här är en gammal låt som blir ratad från en Backyard Babies-platta. Jag tänker så här, om jag får med den här på nästa Backyard Babies-skiva, en jävla country-punk jävla hårdrocksversion, då kan vi ta och möjligen diskutera det igen. Så här går den. What she left me on some time ago. Did you make it on your lawn? Did it make you cry? Did you know that she'd see me later to cry? Baby, let me know when I cried it down. Everything around me fell apart. Leave me alone, I don't wanna walk it down. Do what I do right from the start. Nu har ni sagt ja, så nu måste de foka. Ja! Är det så? Herregud. Ska jag berätta en rolig grej? Jag var på Sweden Rock för några veckor sedan.
faktiskt på riktigt. På det området där de har festivalen. Vi gjorde en liten reklamfilm för nästa sommar. Det var väldigt konstigt för att inte var de scener och ingen folk. Ja, men jag menar ingen illa. I en barnstol mitt på stora fältet och satt såhär. Suckade att det inte var någon festival. Det får ni se på film nästan. Vi var där också. Samtidigt! Har ni varit där? Det är inte festival. Var ni ute då? Eller vi åkte förbi. Ja, ni åkte förbi. Precis. Vi ser det litet ut då? Vad är det där för gammal camping, tänker man? Jag kan säga att festivalområdet, eller det kommer att vara utbyggt till nästa sommar. Så man kan kunna sitta ut på vattnet och dricka bärs. Och typ kolla på band, jag fattar inte riktigt vad jag menade. Men det lät väldigt bra när jag berättade det handlade om band. Så det är en liten nyhet inför nästa år, det är det jag säger. De har ju fejkat det här med en paus, de har bara bygga om massa skit. Alltså, de har inte tid. Pengarna räckte inte till. Det är samma sak på Sweden Rock som här. Det gäller att stoppa ölburkarna i panten. Annars så blir alla sura. Nej, men vi syns på Sweden Rock då, nästa sommar. Okej? Okay? Lovar ni leta upp mig? Jag är i rockklassikertältet. Kanske, okej, okay, kanske. Annars letar jag upp er. Okej. Okay. Kollar vi typ Guns N' Roses. Right. Här är en typisk öldrickarlåt. Jag skriver slutet på min egna party care. Här går det så här. Och så lägger ni burkarna i panten. Okej. Okay. Cause you feel
Har du någon semester eller? Ingen fara. Inte vi heller, för vi kommer nästa här. Det är en ganska ostadig scen här, kommer jag ihåg sen från förra året alltså. Det är, man får fläskläpp. Det är ju Padde som har byggt det. Precis. Det är snygg Ola som har byggt det. Vilket leder mig osökt in till att det finns en väldigt bra bygghandel som heter Optimera. Nej, bara ska. Men vet du vad? Alltså på riktigt, lyssna här. Jag har fått kattgårdsspons. Så nu ska vi bygga kattgårdar. Och sen har vi köpt mark så ska vi bygga ett kattpensionat. Som Optimera ska hjälpa mig med. Men här handlar ni bräd någon annanstans. Ja. Byggmax. Jag får inte svära. Skämt och säkert, vi kan inte komma ner. Men jag tänker, jag måste sluta hoppa för annars kommer jag få den här micken i käften. Då kommer jag slå av tanden. Nu kommer jag se ut som Tregen på riktigt. Ja. Eller, vad heter han? Jack Sparrow. All right. Hörs det okej? Okay? Ja! Vad säger ni? Jag vill spela. Bra. I was born lacking a friend. Most people think I'm just a playboy breaking rules. But they don't know that when it comes around, no, I always lose. That's why I call myself the king of fools. I was wrong, yeah, I want you, yeah. But now all I can say, I'm searching for a love that would never be true. That's why I call myself the old king of fools, king of fools. When it comes around, the world I always lose. I was born without a new thought. Jag säger ingenting.
kaffe. Det går ju sådär när man gör med Melodifestivalen, va? Då får man storiesvansinne och sen så spårar ur. Så åker man hem till folk i deras trädgårdar och dricker upp deras bärs och svinar runt i träskor och tafsar på grannens fru. Nej, vad ska jag? Gör det? Ja, jag gör det också, precis. Ja. Men det är rätt kul. Det är så jävla, det är så roligt med det är ett rockband från Italien som vinner Eurovision Song Contest. Så tänker jag bara så här, det här för fan ingen jävla nyhet. Lordi från Finland vann hela jävla Eurovision. Med bara ett par jävla masker och bara skämtade. Carola Häggkvist gick i taket, hon var så jävla förbannad. Hon skulle boykotta hela Eurovision. Alla bara, skit i vad du säger. Lordi, de är så jävla coola. Jag var ute och festade med trummisen i Lordi en hel kväll. Nu har han inte varit bort, det är ju lite tragiskt. Men jag har ingen aning att de har honom för många veckor senare. Fan ska de heta det? De har ju masker på sig. Hörrni. Tala om det. Men på riktigt alltså, är han bojkottad? Svinar han så jävligt Ralf alltså? Han var för tråkig. Bärs mellan pattarna här, alltså ska jag... Vi får inte filma det här, för då kommer det aldrig bli någon återförening med Backyard Babies. Men alltså, den här jävla tröjan. Den här tröjan, man tryckte mustasch. Stenhård! Med den här ölen emellan, ja, ni vet. Det är så jävla fin! Ja, men vet du vem som designade den då? Du får en gissning. Regeln. Vad är det? Är det sant? Han har jävligt låg profil om det. Beside me, but they should know me. Oh, I am wasting my time. I play to charge you for me. Oh, come see me. Oh, I am mine to climb, and I'm in love. Oh.
närmare! Jag ska berätta en hemlis. Jag vet inte om jag sagt det, men den här låten alltså, Living Home. Jag skrev den faktiskt till Erik Grönvall, han som sjöng hit. Det var inte så att han ratade den, men han sa att han skulle göra den själv. Erik, han har ju fått cancer. Han kämpar på, så kan ni tänka på honom. Det är för jävligt, det ska vi inte prata med om. För fan, det blir man deppig. Alltså jag vet, men jag fick ju ett sms från Snygg-Ola om jag kunde göra några mejlåt. Men vi är inte riktigt klara än, vi kommer till ett... Iron Maiden, har släppt en ny låt idag? Någon som har lyssnat på den? Ja! Är den bra? Nähä? Sådär! Blaise Bailey är tillbaka på sång. Behöver lyssna in sig på den. Jag har ju en lite rolig cover som jag skulle vilja hinna med innan det är slut alltså, så att vi kör den här först. En gammal Backyard Babies-dänga. Så får vi se om vi ses nästa sommar i det här formatet eller något annat format. De har inte slängt burkarna i den här tunnan. Ja, det är det alltså. Jag har bara texten på det.
Nu har jag bara köpt det lilla paketet. Man kan köpa det stora paketet. Så kan man köpa en jättestor. Då får man två stycken optimera flaggor där bak också. Och så får man en optimera backdrop. Ja, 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 det är det stora paketet. Det är bara det lilla. Nej, men hörni, så här. Får man åka i bilen med? Ni är så otroligt härliga. Tack så fan för att ni ville ha hit mig igen alltså. Du kommer nästa år igen. Redan bokat. Nu får man ju se om den här iPhonen är vattentät eller inte, för att jag kan säga att jag är jävligt svettig i brallan. Alltså, var badar man någonstans om man ska doppa sig av? 100 meter. 200 meter. Så är det västra stranden. Det är västra stranden. Hur långt kan man köra ut med sin ram? Hela vägen! Hela vägen! Och så bara vänta. Du får nog köra 200 meter. 50 meter från stranden. Det kanske är det pinsamma som man kan göra. Fastna med en fyrhjulsdriven ram på en strand. Alltså. Nej, jag tar inte en risk. Nej, det är vi är på västkusten, vi är bara ner där. Nej, det är bara ner alltså. Ja, då blir det dopp sen. 300 meter. Men alltså... Chef, det är party. Ja, party med mitt honungsvatten. Det är därför jag får komma tillbaks. För jag dricker honungsvatten. Tänk på det, kids. Ja, man kan dricka lite öl när man blir 18, men så sen får man ta det lugnt alltså. Kolla på snygg Ola alltså. Snygg Ola! Snygg Nicke! Nej, men på riktigt. Hörni, jag tänkte sätta mig där i hörnet. Jag ska bara hämta en halstablett. Och så har jag tagit med mig igen. Jag vet inte om jag nämnde det sist. Latcholajban-lådan. Och Ola har redan legat på här. Jag hittade lite gamla vintage, man kan säga vintage-tygmärken. För vi har ju tagit 30 år med Berka Bibis. Det är gamla, fula jävla tygmärken. Gamla så här knappar som man kan sätta på sin coola MC-jacka. Och, lite, och sen har jag med mig massvis med Nicke Borg Backyard Sessions merchandise. Så jag tänkte jag sätter mig där. Så kan ni köpa en t-shirt av mig. Så kan jag tanka min bil och komma hem. Det räcker inte med spons från Optimera nämligen. Så det är det. Nej, men skämt åsido. Men jag kör en låt till och så syns vi där nere i hörnet. Där du står. Hej då. Har ni paxat platser där redan? Han har redan paxat en plats, ja precis. Ja, men vi hinner med alla. Vi kan gå under staketet. Right, alltså, jag vet inte om det var seriöst sms från Ola, men han önskade en Iron Maiden-låt. Jag kommer inte ihåg om jag spelade den här låten sist. Wasted years! Precis. Och jag tänker att det är lite... Jag har tagit min lilla take på den här låten, så jag får ner på spela in den på riktigt också. Så här. Blaze Bailey vänder sig i graven. Fast du, ni som har jävligt koll på Iron Maiden har ju säkert hängt med. Det är ju, jag har ju snott den här idén från Ryan Adams. Han gjorde den på en brittisk radiospelning. Jag tänkte, fan vad coolt Wasted Years låter med en akustisk gitarr. Så nu har jag snott den från honom. Ja, men vi får stå här framme allihopa och sjunga. Och så... Ja, ja. Sluta hålla den. Gillar ni Iron Maiden också? Ja, just det. Tänk, ni ska veta en sak. Jag lyssnade på Wham
och Duran Duran. Innan min kompis, min klasskompis sa såhär, du måste lyssna på Iron Maiden istället. Jag bara, okej, vad är det för något? Sen var jag helt uppslukad, va? Det var en jävla tur på den svenska att Iron Maiden kom. Tänk, vad hade hänt annars? Jag har inte stått här i alla fall, nej. Det ska ni veta. Det är Iron Maidens förtjänst, helt och hållet. Oh!
någon som gillar Social Distortion? Ja! Hade det är inte varit något ja där, då hade jag gått och sålt t-shirt istället. Men okej! Finne! Jag är förberett en jävligt kul grej. I och med att ni köpte det hela paketet så bjuder jag till den. Han är ju tatuerad! Han är ju tatuerad! Finne! Ja men det har vi... Åh jävlar! Finne! Vi älskar dig! Jag vet inte vilken låt det ens. Hörrni, det blir en utav mina egna favoritlåtar. Med ett utav mina egna favoritband. Förutom. Ja. Jag kör den här låten så syns vi där sen. Tack som fan ska ni ha.
Kian och Kelvin ihop nu med Nicke. Nicke, ta ett foto med dem. Ja, det ska vi. Det kan jag ta om att sida. Kolla nu, skit den här jävlar. Ta selfie! Hej, Vasquez! Åh, vad kul! Åh, vad kul! Han skit av. Vad selfie! Det var mitt fel. Och det gjorde jag.